Koncentrationsrisk eller möjlighet? Hur ska vi se på chippen och den sydkoreanska börsen? Eller är det inflationen som borde oroa oss? Varmt välkomna till Börslunch. Stockholmsbörsen har surnat till lite grann under dagen, ner 0,3% denna tisdag den 11 augusti. Det är fjärde dagen i rad och då är frågan vad det här ger för känsla för börsen. Det frågar jag dig, Mikael Levin, chefstrateg på Formue. Varmt välkommen. Tackar. Ja, det är ju inte läge att kanske skrika sälja allt. Bara för att vi har haft några dåliga dagar. 0,3% ner är väl inte hela världen. Det är en ganska normal rörelse. Men generellt sett så är det ju hyggligt positivt på marknaden, skulle jag vilja säga. Mm. Ja, men för samtidigt som vi har... Jag kommer tillbaka från en semester och man känner att ganska mycket är ganska likt jämfört hur det var i juni. Men samtidigt så har vi liksom stiltje, vi har nya krav från Iran och USA, vi har långräntor som stiger, vi har oljepris som börjar stiga igen. Vad är det som du tar fasta på? Ja, det är mycket rubriker och vi har ju en tendens också att gilla kanske lite mer negativa rubriker bättre än positiva. Men just för att knyta tillbaka till det här med semestern så juli var ju ingen lugn semestermånad på marknaden. Indexnivå relativt oförändrad om vi tar ett globalt index för aktier till exempel. Det var ju svagt positivt över månaden. Men sen under indexnivån så att säga, där var det ju lite mer av en piraya-tank då med enorma rörelser i just bland annat chipsektorn och man ifrågasätter den här AI-boomen och så vidare. Och så studsar den tillbaka med besked i slutet av månaden och det har ju varit melodin här under augusti. Så att det händer ju massa saker och det är stora rubriker men generellt ändå liksom positivt. Jo, men exakt, för här ser vi just något av en berg- och dalbana för chipbolagen. Och den röda linjen längst ner, det är ju alltså då Stockholmsbörsen. Bara för att jämföra de största chipbolagen. Men vad betyder det här då? Ja, det betyder ju att den här AI/chip-hypen, den är ju i högsta grad levande och som grafen visade, den visar för övrigt de 27 största chipbolagen i världen då. Det är ju att det har ju varit en parabolisk resa för den sektorn först från Liberation Day förra året. Och sen efter Irankriget då. Och återigen, när en sektor eller en sån liten del egentligen av marknaden går så starkt som den gjorde då efter utbrottet eller efter botten efter utbrottet av Irankriget. Marknadsvärdet ökar ju nästan $5 biljoner under den här ett par månader bara. Det är inte helt ovanligt med en liten reaktion på det och det var kanske det som kom i juli då, framförallt för sydkoreanska bolag då SK Hynix och Samsung Electronics som det var ju riktig berg- och dalbana som sagt på Kospi-index under juli. Mm. Men vad tänker du då? För att vi har ju, om vi ser på hur chipbolagen har gått under den här perioden. Vi har börjat prata om Magnificent 7 som har börjat bli Lag 7. Mag 7 till Lag 7. Alltså att man hela tiden släpar efter. Är det liksom en tillnyktring av marknaden där fler bolag också stiger eller är det någonting som på riktigt förändras? Ja, återigen, det är ju klart att de här enorma summorna som Mag 7 då eller hyperscalers eller vad vi ska kalla dem för som de plöjer ner i AI-boomen. Det är ju klart att marknaden förr eller senare börjar fundera på hur ska avkastningen på de här investeringarna, när kommer den och framförallt hur stor blir den? Och det är väl lite av en tillnyktring, men samtidigt då så verkar ju bolagen själva, de hävdar ju att efterfrågan finns där. Och sen är det ju ett race för att dominera och det är klart att ingen av de här stora drakarna, de vill ju vika sig. Men jag tycker det ändå är någon sorts form av sans hos marknaden att faktiskt fundera lite kring då hur hög kan den här investeringstakten vara. Och
det som skedde lite grann under året var ju att mycket pengar går ut från Mag 7, men vart tar de där pengarna vägen? Jo, det är ju hårdvara och chip. Och det var ju det som då exploderade Sydkorea uppåt. Och det ser ju ut, givet deras investeringsplaner, som det inte kommer att avta i första taget. Nej, men Nvidia kan vi nämna, de backade ju 3% på Wall Street igår. De har ju nu ingått preliminära avtal med flera kapitalgiganter, bland annat Apollo, Blackstone, BlackRock, Brookfield, Goldman Sachs och KKR är då för att etablera finansieringsplattformar för AI-infrastruktur. Man ska alltså mobilisera över $500 miljarder i tredjepartskapital. Jag tänker att det här också är en cirkel där pengarna bara flyttas runt. Ja, det har ju också varit en vad ska man säga, liten tagg i sidan från marknadens håll då, den här så kallade cirkelfinansieringen, att alla de här bolagen inom AI-klustret så att säga, de investerar och äger delar av varandra och så just flyttas pengar bara runt. Och det är ju möjligt, återigen, det är ju early days, det här pressmeddelandet kom väl i natt tror jag. Men det skulle ju i sådana fall vara ett stort kapitaltillskott externt till liksom AI-klustret då, om de skulle lyckas mobilisera $500 miljarder, för det är en hel del pengar. Ja, men och vad innebär det för hela utbyggnaden? Ja, att den kan fortsätta. Sen återigen, de investerar otroligt mycket pengar och det görs ju delvis då via vinstutvecklingen. Vi kommer till den lite senare. Men också via ökad belåning på marknaden helt enkelt. Och det här är ytterligare ett sätt att liksom gå till marknaden. Och det är många som kommer läsa det här. Tror jag. Och med tanke på hur intresserade inte bara institutionella investerare utan även privatinvesterare är av AI, så det finns väl goda möjligheter att de kanske kan få in de här pengarna. Och det innebär ju ytterligare datacenter så att säga. Och det var ju lite så de försöker liksom pitcha den här idén då, det här samarbetet, att data eller AI-infrastruktur som en ny tillgångsklass i portföljen. Men det står man till lite på. Spännande om de lyckas, att vi får ett ytterligare tillgångslag att ta hänsyn till. Ja. Jag vill också nämna amerikanska chiptillverkaren Intel. De utökar ju sin aktieemission från 15 till $20 miljarder. Kursen har nu fastställts till $95 per aktie, 1,7% lägre än stängningskursen igår, och redan då backade aktien 4%. Ja, återigen ingen aning om Intel som bolag där, men intressant då att de är ju inte först. Utan det satte ju igång där med SpaceX jätteintroduktion. Och sen var det Amazon eller Google, jag kommer faktiskt inte ihåg, men de sålde ju egna aktier också, vilket Intel gör här. Och den stora bilden blir ju lite intressant, för att det är första gången på nästan 20 år som liksom nettoutbudet av aktier på den amerikanska marknaden faktiskt ökar. Och det har ju varit ett antal år nu, decennier nästan, med återköp av aktier, så att liksom tillgången på aktier, den har ju minskat under väldigt lång tid, och nu då, eller 2026 kommer ju förmodligen bli positivt där. Och det är ju liksom nytt kapital, eller vad man ska säga, det konkurrerar med annat kapital när helt plötsligt utbudet på aktier är positivt. Ja, men vad tror du att det här får för effekt? Ja, det är ju som jag sa, det är ju fler som konkurrerar om kapital. Och vi kommer väl in på det lite senare, men vi har ju sett en trend här över sommaren som kanske inte bara varit styrd av oljan, att det har varit tryck uppåt på räntorna. Samtidigt som oljan då har följt tillbaka ganska kraftigt under juni och början av juli. Sen var det en liten eskalering i Iran igen, och så steg den något, men den har sjunkit tillbaka. Vi ser den grafen här, där det alltså är 10-åringen i rött, den övre, och så är det oljepriset i beige. Precis, den amerikanska 10-åringen och oljepriset har ju en tendens att följa varandra, och
just det här inflationssnacket, det kommer ju direkt med när oljan stiger, och då blir det oftast tryck upp på räntorna. Men nu då så har det sett ut att divergera lite där på slutet. Men då kan man ju fråga sig om det faktum att räntorna inte bara stiger på grund av utvecklingen i Mellanöstern, utan även då det här med att det är många nya idéer som söker kapital. Och det konkurrerar ju då bland annat med staterna som också har en ordentlig upplåning, och den här diskussionen kring dåliga statsfinanser, den finns både i USA och i Europa. Och allt det här tillsammans har ju en tendens då att öka priset på pengar, det vill säga räntorna stiger. Men är du mer positiv till aktier eller till obligationer i det läget? Jag är positiv till det mesta i portföljen faktiskt. Det är sällan en fråga om liksom allt eller inget. För att aktier har ju bevisligen de senaste åren, åtminstone 24, 25 och hittills 26, varit en fantastisk investering. Det har ju varit enorma aktieår. Men samtidigt då så gör ju de här stigande räntorna att man liksom alternativkostnaden, är den så stor för att hålla räntor när du får allt högre ränta på obligationsinvesteringar? Så det är alltid en avvägning. Det har ju att göra med väldigt mycket vad du som investerare har för profil och risknivå och allt det där. Men det är ju klart att liksom statsräntor som ändå anses vara hyggligt säkra, den amerikanska 10-åringen då på nästan 5%. Investment grade då, som är företagsobligationer av hög kreditkvalitet, ja men de ligger också där någonstans runt 5%. High yield, om man gillar lite mer risk, kanske man får 7%. Och då är det frågan, liksom, det kan ju se jättebra ut för aktier, men det kan ju också se hyggligt ut för räntor. Och då är det ju upp till dig som investerare, din riskprofil och preferenser som avgör. Men det går att argumentera för båda tillgångslagen, hävdar jag. Ja. Och jag tycker att båda ska finnas i en portfölj. Ja, men det har ju varit mycket diskussion om den här liksom 60-40 eller 70-30-portföljen borde göra comeback. Vi har hunnit prata och nämna Sydkorea flera gånger. Vi ska prata mer om det alldeles strax, men jag vill också hinna nämna lite börsrörelser på Stockholmsbörsen, där det är NIBE som backar mest på storbolagslistan och är ner närmare 2%. Vi ser flera verkstadsbolag samt AstraZeneca som i förra veckan rasade efter att Financial Times rapporterat att de var på väg att förvärva Bristol Myers Squibb. Idag skriver tidningarna att det var deras rapportering om planerna som gav styrelsen kalla fötter, och efter det avbröt förhandlingarna. Mot strömmen ser vi försvarsjätten Saab lyfta närmare 3%. De har fått en rekommendationsförändring i 2 steg till Outperform från Barclays. Samtidigt så har RBC inlett bevakning av bolaget med rekommendationen Sector Perform. Båda bankerna har också en positiv syn på europeiska försvarsaktier, och vi ser flertalet stiga idag. Friluftsmodeföretaget Revolution Race backar över 11% efter sin Q4-rapport. Bolaget beskriver den tyska marknaden som särskilt svag, medan Norden och Sverige hade starkare tillväxt. Storskogen backar också svagt. Bolagets justerade EBITDA-resultat för andra kvartalet var 864 miljoner kronor. Kvartalet utvecklades i linje med vad vd Christer Hansson hade förväntat sig. Värt att ha i åtanke här är att bolaget har gått starkt inför rapporten. Ja, lite om det som sker på Stockholmsbörsen. Vi han ju prata om chipbolagen som har haft otrolig berg-och-dalbaneutveckling, och då kanske framför allt Sydkoreas börs. Och just de här liksom uppgångarna på 10% och sen ras på 10%. Hur ska man se på den koncentrationen? För det har vi ju verkligen pratat om, att det är en rejäl koncentrationsrisk, och då om man som sparare kanske är lite mer riskavärt. Men hur tänker du kring det här? Ja, det verkar ju inte som de sydkoreanska investerarna var speciellt riskavärt, därför att återigen både Samsung Electronics och SK Hynix, det har ju varit mycket skriverier om dem under i princip hela 2026, och det där plockade ju sydkoreanska sparare upp, och en hel del av de där rörelserna var ju
kanske drivet av då att ja, ETFer med hävstång i enskilda bolag. Det var väldigt populärt i Sydkorea. Och får man då någon sorts form av motreaktion, då blir det ju margin calls. Och det var väl lite det vi sa eller såg i slutet av juli där. Och sen var det också en och annan hedgefond som förmodligen hade tagit någon position där. Det blev väl någon lite mini-explosion i den där fonden som heter Situational Awareness för några veckor sedan. Men åtminstone enligt de rapporter jag har läst från en del amerikanska investmentbanker så verkar liksom det mesta av det där ha blivit någorlunda utspolat. Och ja, det är ju fortfarande hög volatilitet på Kospi, men det verkar ha lugnat ner sig lite. Ja. Men i och med de här uppgångarna som vi ändå har sett och där vi ser att 3 bolag står för en väldigt stor del av hela index, är sydkoreanska börsen fortfarande intressant? Ja, för de levererar ju liksom hackorna och spaderna till AI-boomen kan man säga. Och det handlar ju väldigt mycket om då chip och minnen och halvledare och allt det där som liksom krävs för att vi ska kunna fråga ChatGPT eller Claude eller vad vi nu använder om diverse saker. Och det där syns ju också i liksom den koreanska ekonomin för att på marknaden, det svänger vilt då i de enskilda aktierna. Men Sydkoreas export, den har ju bara liksom, det är en raket här på slutet tack vare då de här bolagen. Och det är det vi ser i den ljusa färgen här. Precis. Men tidigare så har det sett ut som att sydkoreansk export har liksom legat ungefär 10 månader före bolagsvinsterna. Men sen så efter 2021 så liksom hur bra stämmer det här? Ja, det går ju alltid att ifrågasätta just en samband eller korrelation eller vad man ska kalla det för, liksom hönan eller ägget. Och det som tidigare kanske då hade en ganska hög korrelation, det vill säga Sydkoreas export och de globala företagsvinsterna. Det får vi se om det stämmer i det här fallet, men jag noterar ju att exporten den drar iväg ganska rejält i Sydkorea. Och det är väl ingenting som ser ut att liksom stanna i närtid med tanke då på de enorma AI-investeringarna som bolagen gör. Och vi ser också vinstutvecklingen hittills 2026 för globala aktier, inte bara amerikanska utan globala, har ju varit klart över förväntan. Och det är ju tal på vinsttillväxten här efter Q2 som man sällan ser liksom utanför comebacker efter recessioner. Den förväntade vinsttillväxten för globala aktier, alltså alla aktier i år, den ligger på nästan 30%. Och det är ju väldigt ovanligt just ett normalår, eller vad vi ska kalla det här. Här har vi fått upp en annan graf. Vi har funderat lite bara på just det här med vinsttillväxten. För vanligtvis brukar ju den gå ner lite, eller förväntningarna på vinsttillväxt brukar gå ner lite i slutet av året. Ja. Så ser det ju inte ut att bli här för 2026 och inte heller för 2027. Där ser vi liksom en helt motsatt trend. Ja, och det är ju frågan ytterligare så här, om man ska spela djävulens advokat, är det en vinstbubbla eller inte? Det får vi väl se, men mycket av liksom resultaten här under första halvåret 2026, det sätter sig ju förväntningarna på 2027 såklart, men faktum kvarstår ju, alltså det tjänas bra med pengar där ute. Och då är det frågan om liksom det här kan fortsätta. Och den grafen du hade tidigare där som vad ska man säga, dekomponerade avkastningen 12 månader bakåt. De röda staplarna, eller röda delen av staplarna på plussidan där, det är vinsttillväxten de senaste 12 månaderna. Och den ljusrosa där, det är värderingen. Och det kan ju jag tycka är lite positivt att marknaden då inte har tagit ut den här vinsttillväxten fullt ut kursmässigt. Utan det har ju faktiskt skett en så kallad D-rating då, eller att värderingen på många marknader minus då Japan och Europa faktiskt har gått ner. Och det är nästan lite sansat av marknaden.
Och är det där man då borde investera? Jag skulle ju inte vara rädd för att äga aktier idag. Sen återigen, preferenser när det kommer till olika regioner, det kan man ju alltid ha. Det är alltid bra att ha en bra exponering mot tillgångslaget aktier till att börja med. Sen om man gillar Europa eller Japan mer, ja, det är möjligt att man kan skruva lite på det. Men som tillgångslag så skulle jag inte vara just rädd för att äga aktier, eller för den delen räntor. Och det får bli slutordet. Stort tack Mikael Levin, som alltid roligt att ha dig med. Som alltid roligt att vara tillbaka i studion. EFN.se och appen EFN är alltid igång. Mer nyheter precis när ni vill där, och så är vi på tv tillbaka imorgon bitti igen 5-9 som vanligt. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.